välkomna till en sista sommaravslutning på våra lärartips. Jag heter Jonas Bäckelin och vem har jag med mig idag? Hej Jonas, det är Rakel Cedersjö här och jag ser att du har ju skrivit där så snyggt en power captain. Jag är ju learn captain i GEG Sweden. Sen brukar man nästan känna sig att folk borde ju veta vilka vi är nu för tiden. Men det är alltid nya. Precis. Men vi tänkte ju som alltid ta upp lite små korta glimtar. Vad som har hänt i just education eller utbildningsvärlden i Google. Och det här tycker jag att vi kan berätta om att här har ni missat något om ni inte var där. Det var 26 april, var det andra dagen på sättmässan var det va? Ja, det var andra dagen. Nej, det var första dagen, tisdag var det väl? Mm. Tisdag var det första dagen. Då träffades vi ju på eftermiddagen som heter sån här snyggt community-träff där alla Google-intresserade nördar och nybörjare och certifierade och inte certifierade träffades på Googles huvudkontor i Stockholm. För en fantastiskt rolig eftermiddag och kväll. Och där vi fick massa nyheter, vi fick nätverka, träffa spännande människor som jobbar med Google på olika håll i Sverige på olika sätt och inspiration. Och, ja, det var en superrolig dag för mig i alla fall. Jag tänkte ju säga det här med att dela med sig och höra vad andra har gjort. Den sortens träffar, nu var det på Googles kontor i Stockholm, men det är ju tänkt att om man behöver stöd och hjälp att liksom få igång en sån och kanske promota den så får man jättegärna höra av sig. Det behöver inte vara i Stockholm, det kan vara var som helst över Sveriges långa land. Absolut. För det var ju lite sådana här små tips och det ska vi ju dela med oss här också nu Jonas. Mm. Vi har haft lite så här diskussioner med många skolor som har börjat bygga intranät och skolsidor med hjälp av, det heter ju webbplatser, men jag tror Google Sites är det man ofta säger. Och då har vi tittat på två stycken sätt som vi tyckte var lite så här fiffiga. Och det ena är att några har sett att om man ska skapa ett nyhetsbrev där flera deltagare med, alltså det kan vara olika lärare som vill lägga in nyheter eller någonting som gäller för en klass. Så istället för att låta alla administrera själva Google-sidan så kan man då lägga en inbäddad, vad ska man kalla för, forum från Google Groups. Och då blir alltså det forumet som ett slags inlägg på den sidan. Men kan alla läsa detta då? Ja, det är ju det här som är spännande att när man bäddar in det som en sån, vad ska man säga, inbäddad sida så kommer alla som kommer åt själva sidan kunna läsa det, men de kan ju inte skriva i den om man inte deltar i gruppen. Så att gruppen är de, alla som är medlemmar i gruppen kan då göra inlägg på det här så kallade nyhetsbrevet. Men om det är en publik sajt, kan vem som helst gå in och läsa detta då? Och nu när du ställer sådana svåra frågor, då är det ju sånt som att vi vill ju gärna någon där ute som har testat det här, kontrollera det. För att jag tror mest jag såg det som en bra idé och det är jättebra om någon där ute berättar hur det har gått om ni har gjort det här själva. Precis, för det är ju sånt här som är lite så här, vi håller på att upptäcka det själva och det är kanske en sån här grej som många tycker är intressant som vi ska återkomma till ett lärarfika i höst eller så tycker ni att det här var intressant och vill upptäcka mer eller ni har tips på hur ni har gjort det så hör gärna av er. Och att jag kallar det för att upptäcka Google Groups, det är också att det kan vara bra att fundera på det till höstterminen för att det är på gång nu att även i grupper, precis som att man kan dela resurser, då menar jag som att någonting som man kanske använder för att boka ett rum i kalendern eller någonting, det kan man ju använda grupper till. Man kan använda det för att dela dokument och filer, men det är på gång att man även ska kunna bestämma vilka applikationer och program som en viss grupp har tillgång till. Så att det blir som ett slags applikationspaket som man bjuder in
folk till, och så kan man då styra vem som ska ha tillgång till applikationen. Och jag vill betona, det är på gång ännu, så att det är, finns i USA men är ännu inte genomfört i Sverige. Det är en betatestning som pågår. Men det är ju någonting som vi absolut kan återkomma till i höst och upptäcka tillsammans. Och så kom gärna med tips och idéer vad ni vill veta mer om. Och den här var då den andra som handlade om med Google Sites. Så kan man också då från Google Kalkylark, som det så fint heter, markera och se till att flytta in ett diagram. Så att man kanske har ett formulär eller man har ett resultat som är liksom ändras från varje vecka. Kanske ett resultat kring hur man tyckte att skolmaten var eller någonting. Och då kan man också lägga den på en Google Site så att alla som har tillgång till den sajten kan se resultatet tillsammans. Och hur det ändrar sig då framöver? Ja, precis. Mm. Och det är det som är lite här. Jag la in en bild på det, men jag kommer även lägga länkar till det här. Och det är ju det att det finns ett val som säger om man vill att den ska vara statisk, alltså ett resultat som är avslutat, eller om man vill att det ska vara dynamiskt, att varje gång någon lämnar in ett nytt svar så rör sig de här staplarna. Det här var ett försök med 4 stycken olika lag som skulle, jag tror det var en stegtävling vi hade med sådana här stegräknare under covid för att få lite motion. Och då kunde man se vilket lag som leder. Jättebra, fantastiskt. Och där kan man ju välja då om man kan få rösta flera gånger eller bara en gång och så. Kul, det får vi också återkomma till i höst tror jag. Mm. Men sen finns det ju också sådär att en del har ju sommaren och tycker att det skulle vara jätteroligt att lära sig lite mer. Och vi har ju pratat om certifieringar, hur man kan certifiera sig för level 1 eller level 2. Och nu har det faktiskt kommit ett utbildningsprogram på svenska som heter How Do You? Och det är alltså ett eget självgående material som man skjuter ut i Classroom som uppgifter, och så får man en länk, så får man en liten film och så får man interaktiva uppgifter och så testar man sig själv, och kan man inte så får man tips och hjälp på hur man kan lösa problemet, och så får man sen också små medaljer och små badger och så stjärnor och allt möjligt spännande som man själv kan liksom utmana sig själv hur fort man vill göra det. Man kan faktiskt i Classroom också sätta så att man automatiskt skjuter ut varje tisdag eller varje dag eller en gång i månaden. Så behöver man inte sitta och fixa med det, utan det kommer automatiskt ut. Så det här är någonting som jag tror kommer bli jätteintressant för många, både lärare och faktiskt för elever från högstadiet och uppåt. Precis det jag tänkte ställa frågan här, att om det var just för elever också, och det sa du svaret på där, men då kan man också säga den här länken jag kommer lägga till testkontot, då är det ju för en lärare som får prova gratis. Sedan om man väljer att ha den här tjänsten så finns det olika betalplaner för det. Men som sagt, hör gärna av er till oss eller till How Do You direkt och pröva med testkonto. Det kan vi också återkomma till. Ja. Och framförallt om det är någon som har testat vill vi jättegärna höra vad ni tyckte. Mm. Det här släpptes alltså nu precis i april efter SET-mässan, så det är alldeles färskt och nytt. Och ofta så är ju allting på engelska, men det här är alltså på svenska, så att det är riktigt spännande. Nu bläddrade jag framåt till den här, och då är det ju så att det är liksom en bild i två. För dels så några av er kanske har upptäckt att det är ett sånt här tillfälle för Google for Education som heter Anywhere School. Och där lanseras det massor med nyheter och massor med tips och tricks. Och vi hade tänkt att mycket av det är sånt som är på gång. Så att vi sa att till hösten när vi startar upp terminen så återkommer vi till de här och ser lite grann vilka som har tagit fart just inom Sverige och på svenska skolor. Men när jag gjorde det, då högerklickade jag eller dubbelklickade med 2 fingrar på en Chromebook, och så såg jag verktyget som är bildsök med Google Lens. Och det jag tyckte var spännande där, det var det att jag har ofta att eleverna
hittar en bild, men sen så för att få använda den så måste de ju berätta varifrån kommer den. Och genom att då göra den här bildsöken så kan man faktiskt hitta originalbilden, eller om det är en modell över någonting så kan man hitta andra modeller som kanske passar ännu bättre in i ens presentation. Så den tycker jag var lite... Jättecool och häftig, och det är ju som sagt på en Chromebook då, så att det här är ju jättekul för elever att använda sig av och träna både källa och söka liknande bilder. Ja, jättespännande, kul. Men som sagt, det du sa med The Anywhere School, det var alltså ett massa spännande nyheter som kommer, och det var så mycket så att vi kände att vi vill återkomma till detta och reda ut vad som kommer att fungera för svenska skolor. Så att håll utkik efter det här. Perfekt. Och sen då, som vi sa då, att ni kan hålla utkik i våra sociala medier. Ni vet ju att vi finns på Twitter, och så finns vi även på en Facebookgrupp där vi brukar lägga ut lite nyheter. Och det är ju det att vi brukar i slutet av augusti ha ett sånt här tillfälle som heter Back to School. Och om man lyckas redan nu göra upp, man kanske har gjort en plan för hur man ska börja jobba på ett nytt sätt med sin Chromebook eller någonting, så får man jättegärna innan det här tillfället höra av sig till oss, så kanske det kan bli en punkt i det här agendan. Mm. Så den finns även på våran egen Google-sajt, om man nu har den, och på Twitter och på andra håll också, så ska vi försöka lansera det här datumet när vi har bestämt det. Precis. Vad kul! Det här är ju massor att se fram emot, Jonas. Ja, och det är ju det som är nu för många av er, så har det varit skolavslutningar, det har varit studenter på gymnasiet, och det är nu man brukar ha den här tiden att antingen bara pusta ut. Eller så kan det också vara så att det är då man vill förkovra sig. Mm. Eller båda delarna. Mm. Mm. Kul. Strålande. Men då säger vi glad sommar. Härlig sommar. Och som sagt, både vila och lite förkovran på olika sätt önskar jag er. Hej då. Hej då.